Mitt på E4:an i semestertrafiken sköt någon den 33-årige gängledaren i den beryktade MC-klubben Bandidos. Någon måste ha stått vid vägkanten och väntat. Polisen trodde först att det var en vanlig MC-olycka, men läkarna fann sen att mannen var skjuten. Vi har fått uppgifter om att han skulle varit på någon resa norrut, men var vet vi faktiskt inte. Utan vi har betraktat som att han kom norrifrån och förmodligen var han på väg hem. Medlemmar från Helsingborgsklubben Bandidos besökte idag platsen där dådet inträffade. Den svenska klubben är en gren av danska Bandidos och de är kända för att vara Hells Angels rivaler. På Bandidos välbevakade högkvarter utanför Helsingborg vajade flaggan på halv stång idag. Och polisen fruktar nu det man varnat för en längre tid. Ett troligt scenario är ju att det här kan handla om ett begynnande krig mellan de olika MC-organisationerna. Därför att det är faktiskt en utveckling som vi tidigare har varnat för. Bland annat mot bakgrund av erfarenheterna från Danmark där man för cirka 15 år sedan hade ett regelrätt krig mellan de olika MC-gängen med ett antal avrättningar på ömse sidor. Dådet igår kan mycket väl vara en hämnd för det som inträffade i Helsingborg i februari i fjol. I ett svårt gängbråk sköts då en 23-årig Hells Angels-anhängare till döds. Bandidos misstänktes för att ligga bakom uppgörelsen, men på grund av att så få vågat vittna har ingen kunnat åtalas. Polisen har länge fruktat en upptrappning av MC-uppgörelserna och misstankarna stärktes av det stora vapenbeslag som gjordes hos Hells Angels i förra veckan. Men de som polisen tog till förhör, de har släppts nu. Det är svårt att skaffa fram bevisning mot enskilda individer. Och det är ett problem som vi ständigt har inom den här typen av brottslighet. Men oavsett vad resultatet blir i slutändan i form av fällande domar, så menar jag att redan beslag av vapen och ammunition är en viktig framgång för oss.